hunting come in like Corona. If it costs twice in it's 10 you pack. They say that we come like athletes, circle your block when we do them. Droppar du pengar på den bajen lilla så kan jag köpa. Ali. Två stycken hoppade ner. En till. Jävla märklig alltså. Stunna. Då är jag här. Yeah. Bra, bra. En till. Okej, det är Kallistik-spelare. Akta, det är från bil, akta från bil. Det är för jävla bottar alltså. Är en Kallistik-spelare där nu? Ja, där då. Akta att det är fler där vi bara. Han är i huset. Han är bottenvån nu. Han är träffad uppe på avvån igen. Requesting recon. Selfresa. Go. Tappar du. Åh, bro. Många här. Någon är på bron. Okay. Boom, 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 boom. Är det drive-by eller vad kör du för vapen? Ni har shotgun den. Ja, ja. Baksidan. En kvar. Har du sett han? Till USA. Ja, där. Nice boys, let's go. Jag fick 4 kills, jag såg inte en jävel där igen alltså.